Jag tyckte absolut att jag gjorde ett bra framträdande. Absolut, det tyckte jag. Jag är overall nöjd. Men jag har så mycket mer att ge. Det känns tråkigt, självklart. Jag har ju sökt den här tävlingen för att jag vill vara med i den. Och det är klart att det är tråkigt att inte få komma bland de 10. Självfallet. Ja, vad kan det bero på? Bland annat lite tv-tid. Det hänger på få framträdanden och de måste vara perfekta. You got me up and down and in between, acting us and being real me. Alltså jag har hållit på med musik sedan jag var väldigt ung, så att det är någonting som finns alltid så. Och så att självfallet, det är ingenting som jag kommer sluta med. Sen huruvida jag kommer göra det alltså på en professionell nivå och leva på det, det kan jag inte svara för. Men vi får se vad som händer. Är det någon som du saknar nu? Jag vet en. Ja, det kanske är en eller två, men vi får se. Det blir ett wildcard nästa fredag. Kommer du söka till Idol nästa år? Det tror jag inte att jag kommer göra.